Jävla saltiga. Saltiga, så är det så gott att landa det. Bästa stället som finns. Det är stället tycker jag. Wailing fucking woods. Det är ju bevis. Fucking a wailing wood. Best place är ju. Best place to be. Wailing woods. Vi ser ut var själva. Jag är först. Jag drar tegel. Jag drar det längst ner. Jag drar tegel mot fabriken till. Det ser gött att landa på taket så man att fräser. Det ser glas. Ja, då blir man. Fräser fötterna. Fräser i brannan. Man hör att det fräser på taket. Först när man hittar en sköld och en snipprande. I första kistan. I första fräsen. Jag hittar grön AR i min fräs. Jag hittar inte en skit AK i fräs, men en AR bredvid. Jag hittar god shotgun. Blå god kör. Två stycken god kör här. Tre stycken. Oj. Man kan köra bult eller räcker det. En sköldare, tycker vi om. Vad drog han på? Står inte varför min mus är så kladdig, muset. Han satt ut sin egen varor och åker på muset. Ja, jag menar. Lyfter jag upp handen så sitter musen kvar i handklappen. Vidrigt. Det är ofta det händer alltså. Jag har problem med typ fukt i mitten vid datorn. Så kritar vi det upp. Ja, kritar man vid datorn blir musen kladdig. Fan, jag är fullgivare där. Medkit och bandage. Ja, bandage och medk behöver jag. Sen är jag redo. Det är extra bulor sen på havet. 9 nates i IVS. Och det var ju tegelhuset här nere eller? Jo, jag landade där. Jag tror alla är plundrade. Släpper vi. Nu har vi tur med cirkeln. Plöja lite så kate. Lite grann. Jag vill ju hålla sig kring 300 material. 300 trä. Och en hufse. Här ligger nog något grön. Och ingen av sådana här go-shotgun som ligger rätt här. Jävlar, yeah, däcken. Vad rädd jag blev. Ligger shotgun. Stort till mig. Snigel. Snigel. Är fight eller? Det vevas i fabriken. Ja, det är han ju. Var en polare ju här. Han fightar sönder. Ja, han är inne i kåken. Shit. Vad mindre bra. Mindre bra, min vän. Kommer till undersättning. No problem. Ja, det var bara en person. Sniper till någon. Åh, oh, en fälla. Åh, oh, det var hans fälla. Jag bara gick rakt över. Jag hade ingen aning. Satskap. Skrämmaslag. Skrämmaslag på halva stan. Jag kan dra på körebulor om de behöver. Ja, fan 30 du. 50 körebulor. Kan det vara någon här? Northwest är det byggt lite. Ja, det är någon sate borta vid lagerkvarn. Nej. Sat-scaper. Scapers. Någon som har letat fräsare i containtornet. Som hufsar upp.
sightseeing for us that. Vad fan gör han? Wisers. Kör krabba mig på fältet. Krabba. Jag kan dra på lite medium tror jag. Ja, det är folk i lagerlokalen här. Jag vill ha bandau. Hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss. Han är inne. Det är en till här, det är en till här. Han är under mig. Han är på taket, på det andra. Mitten taket. Han rippar mig på taket. Han är inte bara en, det är fler. Vi dör. Kom över och resa mig. Vi behöver den. Ge mig ett medikast eller en bandage. Ligger 10 bandage på något sätt. Byggning på. Men vad var de gjorde? De stod spikade i vägen. Ja, någon stod slå med hammaren. Eller den jävla hacken. Ja. Han jag rushar på stod ju hög i skit. Han hade inga vapen eller? What the fuck? Måste sitta och chill. Hans polare hade ändå vapen. Men jag vet inte fan vad han hade gjort. Ja, den här snubben, han vill stanna kvar till den. Han vill bygga ved runt här. Slösa ved. What are you doing, my friend? Ta över laglokalerna. Vad skulle vi ta göra det? Det är rätt bra. Man ser ju mycket, man ser ju bra runt om. Men... Det går att avsluta så här och så sitter vi här med västa feting basery. Man ska bli en trappe där då. Han slösar ju materialen. Fy skrov. Han kanske har gått och huggt hela dagen. Kommer gejser. Men fan vad han bygger. Han chansar på att någon kommer ur gasen. Vi kan bara peppra ner på fältet. Bygger en dörr istället. Vi hugger så. Vi... Han bygger alltid plåt också. Måste vi dra. Ja, han är rik på material. Ja, nu är det dags att sticka. Dags bra att... bas. Dags att dra. Och det är 500 material, 500 ved, så det är... Han står kvar. Han står kvar. Han ska stå där. Goodbye, my friend. Stay here, my friend. Hold this position. Han är bliven. Han kan inte överge sin bas. Han är... Nej. Han skulle dra kriven. Bygga upp så ingen hittar på. Kritkul. Varför ser jag... På huset ute på ön så är jag HP. Ja, jag såg också det nu. 402 kvar. Det är väl säkert en ballong och så ligger någonstans. Mm. Som ingen har skjutit ner, eller? Måste det vara. Jag har 700 material. Ja, 200 vill. Det räcker till att smälla på väggar och minst. Och snigel. Han krälar på vägen. Snigelkåpan är det du? Hela sjön är safe. Fuck, han står kvar. Han står där uppe och sniper. Han dödar någon, han sniper någon. Vad? Vi åkte också. Ja, det kommer nog på fältet. Ja, det kanske vi skulle stanna och hjälpa honom och huxa på. Ja, han är blåst. Det tog så kvar där. Jag vill snipa till dem lite. Vad gör ni där borta? Pumpa över. Pumpa. Tänkte släda över sjön. Jag är någon över. Jag var ju någon här. Jag får 900 vägen. Nej,
Åh, vi blir snippt! Jag vet inte varifrån, så jag vet inte vad jag ska bygga. Jag vet inte, bakifrån eller rakt framifrån. Jag kan inte. Antingen eller, ja, det är uppifrån. Framifrån är det, framifrån. Oh, fuck. 240. Jaha, 240. Ja, där uppe. Då huggs jag uppe på berget. Han är träffad. Sniperskål, kul, rätt i bröstet på. Åh, den sniperskålen var nära. Åh, vad där det var. Jag hoppade över hans skott. Är han själv eller? Jag vet inte, jag har bara sett en. De andra sitter väl och... Huggsystemet eller vad? Är de i skjulet eller? Nej, jag är uppe på kullen, 240. Ja, jag ser honom, han sitter på mig. Ja, han sitter, han är på GM. Det är långt bort. Är han själv den saten kanske? Nej, jag kan inte se någon mer. Jag har bara sett en, det är bara en som har visat flytet i alla fall. RPG han sönder mig. Eller han tar dig så. Ja. Jävlar. Vänta, jag rushar honom, Ville. Han har inte sett mig. Han spränger mig. Fan. Jag håller med livet snart uppe. Bra. Det är så jävla svårt att skjuta med varan alltså. Själv var han där uppe, jävla pajas. Nu kommer grejsen, och loten glider ner. Stenen är för fan i vägen. Hur mycket den gör, hur mycket den fräser. Det ligger sniper och sån där skit. Men jag behöver inget. Rocket launcher kan ju vara bra. Jag tar den om jag har inte plats. Jag är rippad. Jag kan ta den. Sätt igång medkit att jag tar upp den. Jag har inget medkit, jag har... bandage, men det hjälper inte för gasen biter ju. Vad säger du? Inte så många kulor till den då. Ska vi kampa på i mitten nu? Åh, oh, det är folk på min bro. Det är folk på min bro. Hjälp! Vad har de skjutit på mig? Vad fan gör du på min bro? Min bro! Vad fan gjorde han här vid mig? Svin. Vad ska han här och kröka? Vad ska du lite? Hans polare står, han står och siktar på oss. Han är träffad av snipet. Nu har jag ingen bandage kvar. Han är bak i den där byggnaden där. Han löper. Är de över än eller? Jag vet inte, jag har inte sett dem som har sköt på dig. Nej, de är i mitten. De har sprungit i mitten här. De bygger upp en bas där. Åh, oh, va? Oj. Men ni kan rätsa mig. Akta er bara. De är på i mitten nu. Ja, han snipprade dig. Ja. Pipade. Dörr är han som var där nere, Ville? Nej, han lever. Han sitter bakom stenen. Han är död. Jag tar mig fram till dig, två ta däcket, ta däcket. Två på toppen inne på... Ett däck. Mittenbron är de två, eller mittenön är de två på taket. Titta så sitter guys. Hon i berget och hufsar sig över. Europe, inte alls långt efter. Ja, det är folk bakom oss. Mittenön, är det så jävla mycket folk? Det är folk north. Mittenön är safe ju. Ja, det är där de sitter. De hoppar ner, de hoppar ner. De har hoppat ner och springer på bro. Ja, en är kvar där uppe. Jävla idiot. Det är folk norr också bakom oss någonstans. Akta nacken. Jag sprängde nu väl. Nej, han har glidit ner för berget. Ja, det är tre faktiskt bakom. En ligger i vattnet knockad. Vad är den andra? Jag har en i min rygg, jag har en knockad. Det är tre faktiskt bakom. Är du nöjd? Jag är sniper. Jag trodde det var ni som var en jacka på. Det var det. Var inte ni alltså. Han stod mig i nacken, han på potatoar mig. Ligger en launchpad här. Jag är knockad, jag måste bli healad. Det är folk över dig där du kryper. Ja, jag blir död nu. Han bygger upp en bro. Kan du komma ut och skjuta en fot? Jag kommer. Innan han ser mig. Nej, jag blev
vevad bakifrån från ön. Jag har knockat två stycken. Det är fullt med folk med mig, de kommer, de gushar. Nu kommer upp en här, upp hos mig. Han missar mig, han hoppar ner på dig. Han är död. Kommer en till här uppe. Nej, det kommer en nu, in i uthus, utanför uthus. Han kommer in. Han är uppe. Han ser mig inte. Han smyger runt huset. Jag kommer nu. Precis så jävla mycket rot där. Åh fy fan, vad lort han är. Fan kunde jag få dem ens, jag har ingen. Han restar sin polare utanför. Kommer. De bygger ett skjul, gör de. Jag har 36, jag kan inte, jag kommer dö så. Du måste, ja du ser det, det är skjulet. Men döda allihop. Du måste resta mig först här nere. Ja, du hinner så. Fan vad jag dödar många där. Fort. De är i skjulet här, nu kommer snart ut. Ja, de har restat färdigt tror jag. De har byggt en trapp. Var det inte de jag dödade? Jag dödade någon som satt under något grej som ojsade. Ja, det kanske var de. Jag vet inte. Jag behöver res. Har ni dödat de som kom från mitten? Ja, jag dödade så in i helvete med folk. Jag knockade två stycken, men de har inte dött än. Nej, de blev nog resade tror jag. Så dödade jag dem sen. Ja. De gled ju ner för bädden. Så mycket kaos alltså. Herregud, så mycket kaos. Jag hade en i nacken. Alltså, ja, han satte lite här. Ja, va. Han satte typ två kul i mig. Jag hade ett HP kvar och då vände jag mig mot häpan i huvudet. Så jävla tur. Någon som är RPG-kul, jag har bara två. Ja, då ligger här. Jag tar med dem. Knockade massa folk i vattnet, gjorde jag mig. 16 stycken. Nu är jag fullt med blåa vapen. Jag trodde ni var döda så jag tänkte jag kör mitt egna då. Men sen såg jag att ni levde. Jag tror att du kröp i en jävla bit gjorde utan att de såg det. Ja, 70 shot ganska gott. Dödade du dem i det här skjulet? Av... Vilket skjul? Nej. Men då lever de. Jag kan nöjda den. Ja, de är inte kvar i skjulet. Vi måste med åt hitet. De är uppe på Storberget tror jag. Och de har byggt en bas ut på vattnet här. Jag vet inte var någon sitter i då. Jag ser inte var någon är i. Det är fight borta vid skjulet. De spränger hela basjäveln. Det är lika bra. Jag sitter bak i stenen. Det löper folk i northeast, uppe där borta. Ja, där uppe ja. Alltså varför ska... Jag knockar! Varför ska vattnet vara safe för? Så jävla drygt. Han dog. Hej! Det springer där! Det är en till rakt norr tror jag. Vi är mot två så vi har det här nu tror jag. Där har vi. Vi måste över va? Behöver du någon heal eller någonting? Nej, ja, vi har tid. Du har byggt in mig. Ja, bygg en dörr bara. Jag kan bygga en dörr åt dig. Ja, det var din byggnad. Oh shit, de skjuter! Är det de i storbyggnaden? Jag kan inte se vad de är. Jag vet inte, någon skjuter. Någon sköt mot mig. Jag siktar lite men jag ser inte vad de är. Ser du var de är? Är de på mitten? Nej. Är de på ön eller? Bygg bara väggar så går vi dit. Måste hyla va? Det är lugnt, vi kan löpa. De ser oss inte nu när vi är vid kanten. Bara de inte har någon RPG och fittar oss. De är här uppe nu. De bygger upp på huset. Ja. De är högst upp, ja. Ja, jag ser dem. Nej, de skjuter granater ju. Jag sprängde mig. Det är du själv och jag healar, eller restar vi i rull. Ja, han hoppar ner, han hoppar ner. Han är prickad. En är kvar uppe, va?
Nej, en är till vänster. Titta. Jag får inte upp väggen, vad händer? Jag är under en av dem. Jag måste ha bandage. Ja, vänta här, kom. Jag har det. Ja, det är han är naken. Ja. Och jag åkte ner, fan händer. Vad fan är sista? Han är uppe i sitt jävla sjö. Han sprängde mig! Han är RPG! Jag åkte ner. Dö inte av honom. Han spränger oss allihop. Ligger han ner och snö. Han hoppar ner va? Nej, det gjorde han inte. Han är där uppe. Fitta. Skulle bara byggt in det alltså. Ja. Jag har ingen tid. Ja, jag är rippad. Jag tror det här är fint. Det kommer vi göra. Han har RPG, han har övertag på mig. Han är nere hos mig. Nej, det är han inte. Jag hör dig. Du kan resa Ville. Resa Ville. Han ligger bra. Han kommer komma ner, tror jag. Han är nere, tror jag. Det är lugnt. Nej, jag ska han bygger. Resa på. Gå inte bygga det. Resa honom bara. Han bygger plattor igen. Han vet inte att du är här. Han vet inte att du är här. Han fortsätter skjuta där du var. Pressa honom. Nej men för helvete. Nu vet han att jag är här. Hur ser han att jag är där? Hur mycket jävla RPG-kula får jag? Oh, det här är inte bra. Är inte bara hugger in bara. Så bara sitter där. Hur i helvete kan han hur mycket skott ha? Han är över dig så går inte ut i det öppna. Nej, det ligger en jumppad. Bara hila, hila. Det ligger en jumppad, den må gå ut ett tag, hoppa upp. Låter man hoppat ner? Jag hör inte om det är upp eller ner, Seps. Jag tror han är över. Ingen aning. Bara löp ner. Är han ner eller? Ja, han är ner. Ja, jag dog. Ja, jag är ett hopp. Ja, på mig inte! Det var den mest kaosade endgame-fighten jag har sett med. Hur mycket har Kate haft han? Fy fan alltså. Ja, men vad ska vi göra? Han har typ... Herregud. 40 kitteripan. 40 har Kate. Jag har lagt mig åt liknande. Han hade sånt jävla övertag där uppe. Han har 40 typ RPG-kulor. Ja, legendar. Han var ryss.